RFSU informerar om preventivmedel. För att själv kunna välja om och när man vill ha barn kan man använda preventivmedel. Det finns flera olika sorters preventivmedel. Några av de vanligaste är spiral, p-stav, p-piller, kondom och akutpiller. En spiral sätts in i livmodern. Det finns två typer. Kopparspiral och hormonspiral. Kopparspiral är en preventivmetod som också kan användas som akutpreventivmedel. Då ska man få spiralen insatt inom 5 dygn efter ett oskyddat samlag. Den kan sedan sitta kvar som fortsatt preventivmetod i upp till 5 år. Om man använder kopparspiral har man kvar sin mens. Men man kan blöda mer än vanligt. Om man använder hormonspiral försvinner ofta mensen efter en tid eller blir mer oregelbunden. Båda spiralerna ger skydd mot graviditet så länge de sitter inne, men max i 5 år innan de måste bytas ut. En p-stav är en mjuk liten plaststav som sätts in innanför huden. Den gör ofta att mensen försvinner eller blir oregelbunden. En p-stav ger skydd mot graviditet i 3 år. Både p-staven och spiralen sätts in och tas ut av en barnmorska eller läkare. P-piller är en tablett som man tar varje dag. Med vissa p-piller har man en regelbunden blödning, liknande mens. Med andra p-piller har man ingen blödning. Om man glömmer att ta p-piller någon eller några dagar kan man bli gravid. Man behöver då använda kondom i en vecka för att ha ett bra skydd. Akut p-piller kan användas om du av någon anledning haft samlag utan skydd. De kan förhindra en graviditet, men är inte så säkra att de bör användas som enda metod. Det finns 2 sorter. En som man behöver ta senast 3 dygn efter att man har haft samlag och en som man behöver ta inom 5 dygn. Akut p-piller finns på apotek eller på en ungdoms- eller barnmorskemottagning. Akut p-piller funkar också om man har glömt att ta ett p-piller. Kondom är det enda preventivmedel som både skyddar mot oönskade graviditeter och könssjukdomar. Kondomen träs över penisen och ska sitta på under hela samlaget. Alla preventivmedel har olika för- och nackdelar. Det finns också fler sorter än vad vi berättat om i den här filmen. Du kan få bra råd och tips av en barnmorska eller läkare.